Hej alla barn och välkommen till Bennys plottade barnaben. Som ni minns från förra gången hade vi en tittartävling. Även denna vecka var svaret ett sexigt ben. Vinnaren av den tävlingen heter Kim Sjömansdotter från Österlen! Välkommen in Kim, välkommen! Jag kommer och sätt dig här, farbror Benny. En älskvärd pojk ska få en älskvärd gåva. Den här har jag haft sedan jag var liten i din ålder. Den är rätt fin. Vi har haft väldigt mycket oralsex tillsammans. Så den får du en älskvärd present från en älskvärd människa. Jag leker lite med Tudor här. Klappa Tudor. Att man kan klappa på rättet. Nu kan ni få kolla på film medan vi leker klart med Tudor. En helt vanlig dag, som kunde ha varit vilken dag som helst, satt gröna musen och såg av gula björnen. Helt plötsligt kom de oidentifierade sakerna skuttande och ville lära ut den sanna kärleken. Och 20 grader. Nej, så ska man inte göra. Så här ska man göra. Medan de hade det som mysigast kom det flygande kohuvudet ner för att berätta att de hade helt fel och vad den riktiga kärleken gick ut på. Nej, så där ska man inte göra. Det där är inte äkta kärlek. När jag var liten då sprang vi på ängen. Och det var äkta kärlek. Plötsligt som från ingenstans kom en blodhund och kastade sig på kohuvudet som genast blev neddragen till världens ände. Nej, jag måste fly. Nej, kom tillbaka. Jaha, det där. Gröna musens flykt lyckades inte och hans inälvor kom genast tillbaka för att varna gula björnen. Nej, det är jättefarligt borta. Hur mycket går dit? Nej, Gula björnen ignorerar musens varning och bestämmer sig för att hämnas. Tyvärr råkade de springa rakt in i blodhundarnas nästa. Gula björnen hade dock blivit rabiessmittad så han överlevde fallet och kom tillbaka med en gigantisk sugbjörn. Han krossade blodet. Och gula björnen levde lycklig alla sina dagar ensam på planeten. Slut. Ett skepp kommer lastat. Fan, nu korv. Jag har inte riktigt blivit färdigt än, men vi tar en film till. Prins. låt! Kim! Nej, Kim, du glömde priset! Kim! Vill ni också vinna ett spännande pris från vårt sortiment? Så jag svarar rätt på den här tittarfrågan. Vad är det här? Vet ni vad det var för något? Kan ni vinna det här? Min pojkvän. Vi rundar av kvällen med en film. Det här är lilla Arne. Han har hittat en skateboard som han tycker om att leka med. Det är egentligen inte hans egen skateboard. Fast eftersom ingen har kommit och sagt att han ska lämna tillbaka den så funderar han på att behålla den. Men vänta, vad är det där? Vad är det som kommer flygande nu? Ja,
Det är ju en fe. Medan Arne sitter och leker med skateboarden så kommer hans goda sida fram. En mycket varm och trevlig sida som han har. Han uppmanar Arne till att lämna tillbaka skateboarden, för tänk på den stackars pojken som har tappat den. Vad ensam han måste vara utan den. Ja visst, det tycker Arne också är en bra idé. Men tyvärr är inte alla sidor goda. Det finns en ond sida också. Ja, där kommer han. Vad tänker han hitta på, tro? Se så ondskefullt han springer emot dem. Hur ska det här gå? Arnes onda sida tycker att han ska behålla skateboarden. Den gamla ägaren får ju skylla sig själv som inte brydde sig om att ta tillbaka den igen. Det blir ett väldigt svårt val för Arne. Ska han lämna tillbaka skateboarden och känna att han har utfört en god gärning? Eller ska han behålla skateboarden och slippa köpa en egen? Göra någon glad? Eller mer pengar över till godis? Glad? Eller godis? Då kommer han på en idé. Han låter sin neutrala sida avgöra saken. Den neutrala sidan tar emot brädan. Men eftersom han inte orkar hålla den så tippar han över den till den goda sidan. Arne kände att han gjorde rätt beslut. Se så glad han har blivit nu. Sedan dansar Arnes alla sinnen en glad dans. Men vad man då inte visste var att Arne senare gav bort all sin mat i välgörenhet och svalt ihjäl. Godnatt, mina små vänner. Falukorv, falukorv, alla älskar falukorv. Kort och smal, tjock och lång, påsen är som en ballong. Falukorv, falukorv, alla älskar falukorv. Men ni gillar dock små barn, nakna ska de vara i garn. Falukorv.